Hej, goddag, hallå. Johan här igen. Idag tänkte vi att vi ska ha en vinvassel challenge. Och jag är inte så peppad för det här. Nej. Du är med? Ja. Du kan ju få berätta hur det går till. Och vi har ju sett andra YouTubers göra detta. Och man slår på denna här. Och om den hamnade nu på antingen chokladpudding eller hundmat. Ja, hundmat. Och då tar man en och äter och ser vilken man får. Och vi lägger till att man får inte spotta ut. Jag vet inte om det ingår i spelet. Nej, det vet inte jag heller. Men vi måste försöka svälja det. Om vi verkligen inte kan så får vi spotta ut. Så har vi den här. Fortsätter vi. Ja, och sen har vi så den spysman. Så det är tanken idag. Ja. Men ska du eller jag börja? Vad är du? Du är yngst. Men om jag slår och jag får då ska du också ta en. Måste jag också ta då? Jaha, okej. Båda ska ta samma. Så okej, får vi se som får vilken. Okej då. Vad blir det då? Kokosnöt eller surmjölk? Ja, den är vita där då. Den är vita här, ja. Det är den, jag tror det är den där. Okej. Gode gud. Vad med mig? 1, 2, 3. Jag fick surmjölk. Aj, för fan! Fan vad äckligt. För fan. För fan. Hur fan kan du äta detta? Men den är lite sur ju, men... Försvar? Ja, jag har svarat nu. Jag med. Jag vill bara tillägga att jag är väldigt så, jag käkar det mesta. Jag käkar ungefär typ, nästan allt. Alltså, det finns inte mycket jag inte kan käka. Så... Och jag är tvärt emot. Så därför vill jag utmana detta, för jag vet att jag klarar det. Så dricker jag lite. Vad fick vi då? Då har vi ruttet ägg eller... smörpopcorn eller ruttna ägg. Den här är jag inte heller jättebra för. Det är den här. Ja, precis. Och jag ska se om jag hittar den här. Kan jag inte få en god nu då? Nej, vilken äcklig sist. Nej, jag byter. Tänk så. Ta den. 1, 2, 3. Ruttna ägg. Nej, för jävlen. Fan vad äcklig. Herregud. Måste svälja. Nej, det går fan inte att svälja det nöget. Jag tror jag kommer brista på en. Och jag tror det kommer vara död fisk, tror jag kommer brista. Det är smart. Jag tror jag kommer brista på död fisk. Du har redan brustit. Babbla inte så mycket, du bara kör. Jag får en ny smak. Jag måste svälja. Jag ser svälja. Svälj den. Så vi kan ta en ny. Jag kan inte andas. Den har vi här. Ja, okej. Jag har Ta den. Vad är det där? Den då? Vad är det? Karamell? Ja, jag vet inte. Karamellkål. Ja. Ska det? Alltså jag kan inte andas. Ja, men du får andas. Det är inte den. Det är denna. Det är denna. Jaha. Tror jag. Vilken den? Ja, den nu. Nej, den är det. Jo, det är den. Jo, det är den. Okej. Nej, alltså... Men det kan inte vara något äckligt nu. Det är inget äckligt nu. Den sitter ju kvar i munnen, jävla äggen. Ja, men vi klart. Vad äckligt var jag vet. Okej, 1. Ja, det är det. Varför får man bara de äckliga för? Vad äter? Vad äter man? Jävla där gamla jävla osten. Jaha. Hur fan kan du äta det? Jag måste det. Men jag har sagt att vi måste äta upp det. Då är det... Nej, jag kan inte. Det går inte. Ja, men du får hjälpa var emot. Det är din tur att slå. Ska vi se? Ja, den är rätt bra. Ja. Men den kan inte bli så farlig. Vi ska se, det är denna. Det är denna. Ja, det kan ju bli snurrkråka istället. Ja, men den smakar ingenting knappt. Tror jag inte. Ta den. Juicy pear or... Ja, det är denna här. Denna. Jaha, den. Ja. Kan jag få 1, 2, 3. Ja, men då har jag klippt. Det är ju klippt gräs. Men, klipp det.
Vad är det som är äckligt? Klipp gräs? Nej, det är inte klippt gräs. Det här. Nej, det är klippt. Det är... Vad fan heter Bob då? Jag vet nu jag. Snorkåka. Fy fan. Varför får jag alla äckliga för? Jag har också jag har inte fått någon god än. Jag ska blanda. Jag har fått någon god heller. Jag var så äcklig också. Vi har fått samma. Nu är det du. Ja. För att den här var inte så äcklig. Men kan man leva med i alla fall. Ja. Jag hade kunnat leva. Här har vi gått. Chokladpudding eller hundmat. Den är bruna där. Min favorit. Jag har... Detta är okej. Inte den. Jag ska ha den. Herregud. Detta är chokladpudding. 1, 2, 3. Nej. Vad fan fick jag? Det kan inte vara chokladpudding. Det var inte så farligt. Fan. Jo, men jag vill inte hundmat ska smaka. Jag insåg chokladpudding i alla fall. Nej, man kan inte som chokladpudding, men det var, Nej, för fan. den var inte äcklig. Jo, det var den. Jag är tårar och ögon. Det är fruktansvärt. Alltså, där spelar... Alltså, jag Jo, blir... Detta är nog chokladpudding. Ja, du luktar ju hundmat. Varför gör vi detta för? För att det... Alltså, det är riktigt. Vad är detta nu då? Peach? Eller persika eller spöja? Nej, alltså, jag vill inte. Jag tar den där. Jag tar den. Du kan vara så ivrig. Den där är kul. Kalla. Nej. Jo, det är den. Det är den här. Tar du med den? Alltså, jag gråter. Ja, men det kommer igen. Det är inte mycket kvar av spelet nu. Hur många har vi haft? Jag har inte ens brukar veta. Vi har inte haft den. Och vi har inte haft den eller den. Och inte den. Och inte den. Okej, så kör vi. Ja, vänta. Jag måste men du kan ju få pik. Vad är pik? Just det, eller persika. Persika. Hoppas det är persika. Snälla söta gud. 1, 2, 3. Nej, spya. Jag fick spya. Det också. Fan vad äckligt spya. Det var liksom... Jag kan beskriva. Jag kan inte äta det. Ja, det går inte. Det är alltså på riktigt. Jag kan inte äta det. Jag visste att det skulle vara äckligt, men jag trodde inte det skulle vara så här igen. Jag vet inte, alltså det smakade riktigt äckligt, den spyan. Det måste jag säga. Riktigt äckligt, det smakade fruktansvärt. Ja, den har vi haft. Den har vi slår igen då. Ja, vi slår igen. Fan. Där. Och då har vi... Tandkräm eller blåbär. Ja, den här måste ju vara... Om du får tandkräm, nu blir du glad. Ja, då rengörs i käften. Det där kunde man ju... Ja, men det. Tandkräm. Jag får med tandkräm. Gott. Ja, gott. Har jag lite länge i mun? Ja, stora längre själv. Bara njuta. Okej. Nej, just det, du behöver. Ja, gott. Ja. Ja, så här kan jag svälja, det var inget problem. Då har vi 2 kvar. Då har vi antingen lime och klippt gräs. Eller jordgubb, banan, smoothie och död fisk. Och den med tutti frutti eller svettiga strumpor. Ja, du tar den dit. Ja. Tutti frutti. Vilken är det nu då? Tutti frutti. Är det denna här? Nej, det är det inte. Det är denna här. Jo, det är ju samma. Nej. Ta denna. Jag lovar att den är dyr. Nej, jag ska ha den. Det var bara för att du tog. Ja. Har du tagit en? Ja. 1. Ja, vänta. 2. 3. Varför Gud? Får man bara äckliga för? Vad är tutti frutti för något? Det är typ... Det vet väl. Sån godis. Då är den här tutti frutti. Ja, det var nog denna med. Den var inte så äcklig faktiskt. Då har vi bara 2 kvar. Det är lime och klippt gräs. Eller död fisk, banan. Eller död fisk eller... Men ska vi tar dem så här. Vi har kvar den gröna, det är den här. Och vilken hade vi mer klar? Den här är där. Jag står vid samtidigt. Nej, skojar. Nej, det gör jag verkligen inte ifall de är äckliga. Jag skojar. Men vilken är den? Men det är ju den. Den är ju... Det är den. Fast det var spyan väl? Spyan var likadan. Men
Nej. Nej, den här är ju en sån här. Nej, den är det. Ja, den Också. är det. Jag vet inte om det är den. Ja. Du kan ju inte ta båda. Jag måste fixa vilken. Okej, denna börjar vi med. Det är grön. Ja, det tar vi bra. Jag vet inte vilken som är vilken av dem. Men jag tror denna är till den där faktiskt. Jag tror denna, ja, jag tror den är spyan. Ja, då kan vi köra. Ja, 1, 2, 3. Och henne blev. Klippt gräs. För jag har smakat lime. Nej, fy. Ja, okej. Jag tänkte du kan inte klökas på denna när du ätit alla de andra. Nej. Klippt gräs. Ja, det var det. Men jag bara säger, jag har väldigt svårt för att känna smaker i grejer. Det är du. Ja. För därför vet jag inte. Men Ja, jag det tror är det var. fruktansvärt. Ja, okej. Nu måste jag avgöra. Men jag gissar på denna. Ta en sån. Den ser lite... Vadå den? Det är en sån här ungefär. En sån. Den är gul. Ja, okej, det var inte en sån. Det var en sån typ. Den är röd, sån typ. Om du får spöja nu så... Nej, död fisk. Får jag spöja nu så då du dör. Du har äta 2. Då skulle du äta 5. Vad kan det vara? Jordgubb, banansmoothie eller död fisk. Okej, jag hoppas på... Om det finns en gud så hatar han mig. Okej. Det är så. 2. Vi klingar så. Skånskor. Ja, och nu får vi inte använda det. Nej, men alltså. Okej. 1. Död fisk. Död fisk. Det finns ingen gud. Död fisk. Fan! Död fisk. Det här spelet var inte roligt. Nej, för fan. Åh. Fan vad äckligt, jag rycker ju här. Alltså jag ryser hela kroppen. Men jag svarade alla. Alltså, ja, du vann. Grattis. Alla har inte svarat någon. Jo, jag har ätit det. 2. Jag svarade alla och därför vann jag. Fast att vi fick inte rätt någon gång nästan. Jag tror inte vi fick rätt någon gång. Men jag vann för att... Jag måste gå och lägga mig, det känner jag. Det här var fruktansvärt. Men tack för att ni tittade. Ja, tack. Det här hoppas... Jag råder faktiskt fler att göra, för det är faktiskt roligt att... Ni kan inte vara klenare än vad jag är, i alla fall. Och... nej, jag tror bara de har lagt i de äckliga. Bara för att jävlas. Men prenumerera gärna, ge en tumme upp om ni gillar den videon. Vi kommer antagligen göra fler challenge. Eller Johan kommer göra fler. Jag kommer göra fler challenge, men inte som här. Och jag kommer nog gästa, men vi får se. Jag spyr. Ja, hej då. Hej då.